Hej hej, då är klockan närmare 2 på natten här i Abu Dhabi, nyss hemkommen efter ett hyggligt långt arbetspass på arenan. Det tar ju alltid tid att samla ihop intervjuer efteråt och sådär, och matchen började sent lokaltid, klockan 21.30. Men däremot är jag ju ganska nöjd och glad efter att ha sett svensk landslagsfotboll vinna en match som ingen, jag lovar, ingen egentligen trodde att de skulle vinna. Detta väldigt orutinerade svenska, allsvenska lag besegrade alltså Elfenbenskusten som laddade för African Nations, alltså afrikanska mästerskapen. Det här var deras genrep och kom ju med ett lag som bestod av superspelare på alla tänkbara fronter. Det var ju alltifrån spelare i Premier League, i La Liga, i Ligue 1 och i Serie A. Så att, det var en fantastisk prestation av det här laget och en kul grej att vara med på. Och också ett bevis på, som Roland Nilsson var inne på ett inslag jag gjorde häromdagen, att det står ganska bra till med unga svenska spelare, det som ändå är framtiden. Jag var här för drygt ett år sedan och såg U17-landslaget gå till semifinal och bli trea i U17-VM. U19-landslaget har nått EM-slutspel. U21-landslaget har nått EM-slutspel efter att ha besegrat Frankrike, som ni vet, i den där matchen. Det finns en hel del tecken på att vi har en kader av svenska spelare som faktiskt ligger ganska långt fram i någon sorts europeisk utveckling, för man får ändå jämföra det med landskamparna med andra europeiska nationer, och det är positivt. Sen kan det dröja 3, 4, 5 år innan det ger någon sorts utväxling, och sen är det ju inte alls säkert att speciellt att alla spelare når liksom och tar kliv och når någon sorts framgång ute i Europa. Men det kommer vara några av dem, och det kommer vara tillräckligt många för att jag tror att Sverige kan hålla och ha en god framtid på landslagsnivå framför sig. Det är superkul. Sen, ja, det är ju förstås lite trist att läsa att det finns människor som hör av sig via Twitter och på annat håll som liksom ändå inte kan glädjas åt den här typen av seger. Elfenbenskusten gjorde inte sitt bästa. Nej, men titta på vilka spelare de hade och jämför med det svenska laget. Oavsett om de har gått på 20% så borde de vinna en sån här match. Normalt, det tycker väl alla. Och svenska spelarna kommer inte att spela landslaget för de är 30. Nej, kanske inte det, vad vet jag skiter väl i det. Men gläds istället åt segern istället för att vara såna jävla gnällröva som vi kan vara ibland. Ni ute på sociala medier och sen följer svensk landslagsfotboll. Tyck vad ni vill om det som har varit, men det här var väl bra, kul, häftigt. En fantastisk grej egentligen att ett nästintill allsvensk lag kan besegra den här typen av namnkunniga motståndare. Jag tycker det är superhäftigt, om jag ska vara helt ärlig. Det var coolt att uppleva. Det här var den största och starkaste seger som ett svenskt landslag har tagit på en januari-turné. Och sen tror jag också att det kan faktiskt, lite beroende på hur det går mot Finland här, så vi möter om ett par dagar. Blir det en förlust där så kanske det låter annorlunda. Jag tror ändå att det kan vara en boost för Erik Kamrén och svensk fotboll att vi fick den här segern. Det finns faktiskt, med tanke på hur radanslaget har sett ut det senaste året, så finns det faktiskt spelare här som inte har speciellt lång väg vandra för att ta en plats i en trupp, då ska jag säga, i radanslaget. Jag tror Isak Kiese Thelin redan är där. Jag tror att en spelare som Oskar Lewicki, som är någon sorts nygammal Tobias Linderoth och som vi har lite saknat på svensk mittfält på senare tid och som vi inte riktigt har någon, när Rasmus Elm är sjuk och inte kan vara med, är en spelare som mycket väl kan nå dit. Jag tror att Erik Johansson absolut, han har varit väldigt majestätisk, trygg och säker här på januari-turnén och varit med tidigare och varit stark i Champions League-spelet, är en truppspelare som möjligen kan vara en man för att bilda mittbackspar med Andreas Granqvist, som jag tror har en säker plats. Jag tror att ytterbacken Augustinsson på vänsterbacken på sikt snart kan vara en man för landslaget.
Jag tror att spelare som Bahoui, som var lite halv, vad ska jag säga, däst idag men ändå spelade fram till ett mål, kan vara där snart och så vidare och så vidare. Det finns spelare underifrån och det finns spelare i det här laget som kanske snart är med i ett A-landslag. Jag tyckte att många av dem bevisade mot det här motståndet att de har någonting att komma med. Sen var det som det var mot Frankrike. Sverige spelade lågt, fick försvara sig, slå ifrån sig, men vi vann matchen med 2-0. Oavsett om de tog det lite lugnt och stilla, de ivorianska stjärnorna, så gjorde vi faktiskt det. Och då finns det ändå all anledning att glädja sig åt det resultatet istället för att bara tycka att någonting är negativt, trist eller se till sådant som inte har med glädje att göra. Sluta nu vara såna jävla gnällrövar. Gläds åt resultatet, gläds åt att vi har en stark och fin våg av framtida spelare i svensk fotboll. God natt från Abu Dhabi.